Mutumba. Mutumba med en fin tvåfotsdribbling. Ingen straffspark till Quaison. Här är Mutumba som lurar sig förbi Kraft. Och till Mutumba igen mot Ceesay. Han har ett övertag på Ceesay, det känner han Mutumba. Vågar på rena fäkta. Det är inget för honom. Martin Mutumba. Mutumba tar sig förbi Gustafsson. AIK-målvakten Martin Mutumba provar med skott. I mål! Då kom det ett mål från Martin Mutumba också. Mutumba. Mutumba. Han gör en bra Mutumba. Kommer till skott. Ut efter ett fjärde mål. Och Mutumba lurar Lantto fullständigt. Mutumba på showhumör. Mutumba igen. Han försöker en andra gång och han lyckas en andra gång. Och bollen är kvar i spel. Och det blir hörna av det där. Och de som inte stod upp efter första finten, de ställer sig definitivt nu. Här ser vi första finten mot Lantto. Och hej ifrån Mutumba. Ångrar att han gör är oftast tvärtom. Och han drar iväg i djup. Och det är naturligtvis att öppna upp den här ytan. Att också visa att jag kan minsann gå i djupet. Jag kan inte bara möta bollen. Och Mutumba med ett vasst inlägg med vänstern. Och gick bara Nike! Mutumba med jättemycket ytor. Och inspelet kommer. Här kommer Viktor Lundberg. Och Martin Mutumba! 1-0! 1-0 AIK! Martin Mutumba! Niklas Alexandersson som är på väg in. Här kommer Martin Mutumba efter den misslyckningen från Lund. Mutumba! Passningen till! Och där kommer Flavio Sättet! Antonio Flavio 1-1 och AIK! Till Flavio andra gången har en sån här fin spelvändning nu. Mutumba utmanar och lyckas med det och inlägget då, vart tar det vägen? Jättejobb i defensiven. Här kommer Martin Mutumba, överstegsfint. Kliver förbi Chatto, utmanar Östberg. Och så tar han avslut! Och det är en fin räddning utav Källqvist. Nu i 10 minuter och då är det lätt att man blir försiktig. Här kommer Obolo. Inte åt bollen riktigt. Och det är en kvitt-reducering Mutumba! Vad skickligt gjort! Ja, jättevacker utsidan sätter dit. Johansson som också har gjort en fin arbetsinsats. Mycket uppoffrande spel. Vad gör han där då, Mutumba? Vi går igång den här matchen, Jens. Ja, framförallt backlinje i mittfält, men även att en av forwards IFK droppar ner. Bra ut av Mutumba här som försöker dyrka upp det. Här är Igbo Alanike! Det verkar snarare vara han som spelar bredvid Goitom på topp. Mutumba nu i höger position. Mutumba får in bollen och det... Han är alltid ett irritationsmoment med sin teknik. Titta här till exempel. Skapar oro i motståndarlägret. Och titta, kommer han förbi också. Det är tjusigt. Det är ju fotbollskottis i alla fall. Nej, det där gillar vi. Oj, oj, oj. Mycket fin teknik. Och dessutom i det här fallet... Och... Drar sig tröjan av Charbel Thoma. Fördel av boll tecknar huvuddomaren Martin Hansson. Mutumba, fin passning. Han lyckas inte riktigt med överstegsfinterna. Mutumba. Mutumba mot Sahar. Det kan bli sköna dueller där. Två killar som gillar att kolla med bollen. Den är bollen från Sahar. Ja, Mutumba har en bra teknik. Och... Här kan det bli farligt från Mutumba. Och titta på det där! Det är 2-1 AIK! Mutumba. Martin Mutumba! Utmanar. Jubel för Mutumba. Mot Bjärsby. Han drar på! I mål! I mål! Martin Mutumba! Rapollen inte letar sig igenom. Mutumba sen. Kamp med Lundevall. Mutumba gör det riktigt bra. Får in bollen. Kan släppa ut bollen till Martin Mutumba. Intressant läge nu för Martin Mutumba. Kan gå på avslut. Prova med skott. Oj! Alltså i skottlinjen. Här kan det komma mer. Mutumba. Martin Mutumba. Tjusigt. Och så det där avslutet! Det är ett sånt drömmål! Det är ett sånt drömmål av Kennedy Iguana! Martin Mutumba. Bra gjort av Martin Mutumba.
4 mot 3 läge nu för AIK. Martin Mutumba ska avsluta själv. Här kommer han. Kan AIK göra av det här? Mutumba lite felvänd. Försöker med något lite för svårt. Även om det såg skojigt ut. Mutumba in mot Bauhi. Bauhi gör sitt andra ikväll! Här är Martin Mutumba. Kan utmana. Elir Berisha gör det bra. Mutumba får in bollen och här är det farligt. Och här kommer läget! Felic lyckas ändå rulla ut den mot Mutumba. Mutumba utmanar Felic, lurar honom. Hoppsan! Titta! Mutumba. Mutumba. Martin Mutumba avgör den här matchen. Martin Mutumba 2-0 AIK. Förut. Och det får vi se igen. Starka i hemmalaget. Och där kommer 1-0 för AIK. Bollen går mot Martin Mutumba. Som har ösen emot sig mot Tomba. Bra passning fram till Kennedy Bonanike. Tappar till Elia, men då spelar han fel. Rätt på mot Tomba. Sökte Gerzi centralt, men Helge Dansson läste passningen mot Tomba. Och kommer Daniel Gustafsson. Katovic. Och det är mål! Det är 2-1 för AIK! Men mot Tomba då. För AIK som fortsätter att försöka utnyttja. Det är mot Tomba som ska ta hand om den här. Och titta där! Martin Mutumba äntligen får göra mål och det står 2-0. 2-0 som växer. Lisse Johansson ger sig av. Mutumba in i planen mot Bangura. Mutumba. Mutumba bra i ineffektiviteten. Har varit slående idag och under större delen av säsongen för Syrianska. Här, Oman Persson! Och sen kommer den här attacken då från Martin Mutumba. Och Sebastian Johansson i ryggen och David Leinar framför sig. Men i den 44 minuten så gör han mål för AIK. 1-0, hans andra den här säsongen. Allsvenskan. Mutumba. Här till Bahoui. I mål! AIK gör 1-0! Våra applåder när man håller i bollen och på så sätt skaffar sig ett grepp. Mutumba får en frispark i ett bra läge för... Liksom i kroppen, jag har den där någonstans. Man ser att han fokuserar 100 på boll. Här då, läge för Daniel Gustafsson och det är reducerat! Kontringsläget är 2-3. Nu får Marcelo lite hjälp av Hutchinson också med bollen. Trodde jag inte. Här kommer Martin Mutumba. Mot Kwame Karikari som är på rätt sida. Och som också gör... Syrianska. Det följer Mutumba först för AIK. Mutumba faller i straffområdet. Men AIK skulle svara i andra halvleken. Martin Mutumba med inlägget till Martin Lorentzon. Som utjämnade med sitt första mål i årets allsvenska. Och kort därefter hittade samme Mutumba Tete Bangura som bryter AIKs tunga borta svit och förlänger Trelleborgs dystra. Tagare Oman Persson, Mutumba. Lundberg, det är bra skott och det kvitterar till 1-1. Georgic kommer en touch av Obolo så det är farligt. Martin Mutumba, Martin Mutumba, där kommer 1-0 för AIK. Quaison, Mutumba mot Kristoffer Andersson och Lindström. Bra dragning mot Mutumba, bra skott mot Mutumba. Räddningen kommer från blick här. Mohamed når Martin Mutumba som hittar Tete Bangura. Och som om inte det vore nog kom även 3-1 precis före slutet.
tätt igen, hans tionde mål för säsong. I know she knows, I know she ain't the one. She calls me every name under the sun. Waste man, lazy, she's mad, she's crazy. She ain't the girl you wanna lie to, but like a fool one day.